På Östra kyrkogården i Malmö hittar vi flera krigsgravar från andra världskriget. Här ligger bland annat den amerikanske radiooperatören Oakland Jackson Ragland Jr. begravd vid sidan om sin kollega Thomas Colin Campbell. Planet som Ragland färdades ombord på, en C-87 Liberator, alltså en transportversion av bombplanet B-24 Liberator, störtade natten den 20 oktober 1944 nära Antens kapell utanför Alingsås. Flygplanet var på ett kuriruppdrag från Skottland på väg till Bromma och var lastad med ett antal oljetunnor för underhåll av amerikanska flygplan internerade i Sverige. Det rådde dock dimma i Stockholm och planet omdirigerades till Göteborg. Troligen misstog navigatören och piloten ljusen från Alingsås och trodde det var Torslanda. Raglands och Campbells gravar inramas av en stor propeller som är från ett av de bombplan som nödlandade på Bulltoftafältet i slutet av andra världskriget och är alltså inte från det plan som de färdades i när de sammanlagt 6 besättningsmännen omkom. Oakley Jackson Ragland Jr. som var 21 år gammal när han omkom föddes 1923 i Fort Shriven, Georgia. Han studerade vid The Forest Institute for Radio and Communication i Chicago innan han anmälde sig till United States Army Air Force den 25 november 1941, alltså redan några veckor innan Japan anföll Pearl Harbor och USA gick med i kriget. Oakley som var gift flög 32 uppdrag innan han omkom och fick under sin tid som flygare flera utmärkelser. Den 1 november 1944 jordfästes stoften av de 6 besättningsmännen på Östra kyrkogården i Malmö under militära hedersbetygelser. Begravningsceremonin var uppdelad i 2 delar. Först ägde en protestantisk ceremoni rum och eftersom Oakley Jackson Ragland Jr. var katolik skedde sedan även en katolsk begravningsceremoni. Den högtidliga ceremonin avslutades med svenska och amerikanska nationalsångerna framförda av LV4s musikkår. Alla amerikanska flygare som stupade i Sverige, 42 stycken totalt, begravdes här i Malmö. 1948 flyttades 40 av stoften hem eller återbegravdes enligt de anhörigas önskan på någon större krigskyrkogård i Frankrike, Belgien eller Luxemburg. Stoften av Oakley Jackson Ragland Jr. och hans kollega Thomas Colin Campbell fick på respektive familjs önskan bli kvar här i Malmö.